Nu kan inte du bara stå där. Nej, du ska hoppa in i bilen, vi ska åka iväg. Jag heter Kajsa och jag började musikal när jag gick i femman. Och det gick jag i 4 år. Sen slutade jag med det på grund av skolan och så. Och det är nu först det här året som jag har börjat med teater igen. Där precis, där i poolen. Det är bara hoppa i, det är bara köra. Det är en väldigt bra erfarenhet. Det är hur roligt som helst. Jag tycker man utvecklas som person jättemycket genom att gå till teater. Och man träffar jättemånga nya härliga människor. Det kändes som den bästa platsen att sitta på. Jag heter Samuel och jag har spelat teater sedan 2011. Ibland har vi ju färdiga manus och så. Och väldigt mycket improvisationsteatrar också. Liksom. Men väldigt mycket övningar också. Så här, lekar och improvisationsövningar. Ja, lära sig att ta för sig liksom. Men jag tycker det är väldigt skönt att liksom släppa sig själv på något sätt och prova att vara någon annan. Gud vad gullig du är. Jag heter inte Sven, men det var mycket pengar i den här, så det blir jättebra. Jag vill fortsätta med teatern. Det är någonting jag verkligen vill göra. Och jag tror att det här är en väldigt bra början liksom. Hej! Gud vad länge sedan ni var med oss.